Och då passar oxhackarna på att skaffa sig lite föda. För här finns det gott om insekter. Här kan han sitta i lugn och ro och äta sin måltid. Jag står inte så långt ifrån honom. Han tittar lite på mig när jag står, men han bryr sig inte. Och nu har jag åkt ungefär en mil ifrån tältplatsen. Och här har jag träffat en annan folkgrupp, samborifolket. Och jag vill varna känsliga människor för det som kommer. Men först så ska du få bjuda oss på lite dans. Ja, här för man fram en get. Och det är ju nämligen så att eftersom man inte dricker vatten så ska man här skjuta sönder pulsådern på den här geten. Och på så sätt dricka blodet. Och nu letar han efter pulsådern. Och ska med sin pilbåge försöka pricka rätt. Ja, det ser inte så trevligt ut. Men så gör de här människorna. Ja, jag passade också på att besöka deras boplatser. Och de är ju inte byggda på samma sätt som masajerna. Men visst är det primitivt. Och jag brukar tänka, hur ser det ut där inne om det kommer ett riktigt skyfall? Och här är det också kvinnan som arbetar. Och mannen som dirigerar. Kvinnan ska helst gifta sig när hon är 12 år och mannen senast 30. Och när han har gift sig vid 30 års ålder så blir han pensionerad och behöver inte delta i jakterna mera. Men det är ju inte säkert att han nöjer sig med en kvinna.
Ju rikare mannen är, ju fler hustrur har han. Han kan ha faktiskt upp till 8 stycken. Och när någon avlider här så lägger man kropparna ut till djuren i savannen.